Idag är vi hos Aktietorget tillsammans med Cereno Scientifics vd Sten Sörensen. Sten, för de som inte känner till Cereno, kan du inte börja med att berätta, vilka är ni egentligen? Cereno Scientific jobbar med att ta fram ett nytt läkemedel för att förebygga blodproppar, världens största dödsorsak. Och vi använder kroppens eget intelligenta system och förstärker det för att skydda kroppen. Ni har ganska nyligen kommunicerat att ni fått in en strategisk ägare i Galenica, men vilka är de egentligen? Galenica är ett privat bolag som är specialister på att ta fram nya formuleringar för olika läkemedelsföretag och är väldigt duktiga på det. Och de samarbetar med oss för att ta fram en ny formulering av vårt nya läkemedel. Men vad innebär det egentligen för er att ni får in dem som delägare? Ja, det stärker ju vårt case. Galenica är duktiga, de är erkänt duktiga, de har gått in i ett par tidigare biotech som har sålts för miljarder. Men nu tar ju ni ett relativt gammalt läkemedel och som sagt omformulerar det till ett nytt användningsområde. Hur vanligt är det att man gör just det här? Ja, det har ju blivit vanligare. Det är väldigt svårt att få fram nya substanser som inte är toxiska på något sätt för kroppen. Däremot så finns det en mängd läkemedel ute som används idag. Och samtidigt har vetenskapen gått framåt när det gäller sjukdomar och kunskap om hur kroppen fungerar och också hur de här substanserna fungerar i kroppen. Så att hitta nya funktioner för äldre läkemedel har blivit riktigt intressant. Och om vi istället pratar om dig då, Sten, vad har du gjort tidigare? Jag har varit större delen av mitt liv i läkemedelsbranschen och bland annat varit globalt ansvarig för Astras hjärtläkemedel. Och har faktiskt haft förmånen att hitta tillsammans med kollegor ett äldre läkemedel och nya funktioner för dem. Och startat 2 stycken överlevnadsstudier på hjärtsvikt. Ett med ett äldre läkemedel som heter Aldacton och ett med Astras största hjärtläkemedel som heter Celoken. Och båda de här försöken att sänka sjukdom och rädda fler liv lyckades väldigt väl. Så med Cereno nu har vi ju hittat ett äldre läkemedel som verkar fungera på ett nytt spännande sätt för att skydda kroppen för blodpropp. Så man vet inte förrän man är framme, men det ser väldigt spännande ut. Men du Sten, sista frågan. Varför tycker du att tittarna ska investera i just Cereno Scientific? Ja, vi jobbar ju med världens största dödsorsak och de tillgängliga läkemedlen är otillräckliga. De är förknippade med stora blödningsrisker och de förebygger inte på tillräckligt bra sätt. Cereno har hittat ett läkemedel som har funnits på marknaden i 40 år och hittat ett nytt sätt som det här läkemedlet kan skydda kroppen mot blodproppar. Så det är en spännande möjlighet och eftersom det är ett äldre läkemedel så har vi kort tid till marknad och låga risker. Så ja, Cereno är spännande. Okej, men det vill jag tacka för att du ville komma hit och framförallt lycka till nu framöver. Ja, tack. Tack.